På lördagen höll Jimmy Åkesson ett tal under Sverigedemokraternas upptakt inför EU-valet. I talet gick SD-ledaren hårt åt Socialdemokraterna och Stefan Löfven. Socialdemokraternas falska marknadsföring när det gäller de här frågorna som jag har berört och en lång rad andra frågor naturligtvis. Det är någonting som jag länge har velat diskutera med Stefan Löfven. Gång på gång har jag utmanat honom på en duell. Varje gång så har han valt att hålla sig undan och istället har han skickat ut sina kamrater inom extremvänstern, fackpampar, SSU-are för att vråla, störa, försöka stoppa mina möten på arbetsplatser runt om i landet. Jag tänker inte kalla dig för feg igen, Stefan Löfven. Men jag har faktiskt köpt en liten present till dig. Ja, ni ser vad det är här ute, hoppas jag. Ja, egentligen hade jag tänkt ge den till dig före påsk, lämpligt nog. Men eftersom du aldrig hörde av dig och eftersom du inte har stått att finna någonstans där jag har besökt några av dina starkaste kommuner så gick ju inte det. Men den finns här om du vill komma och hämta den. Nej, helt okej.